Hej! Nu ska jag visa dig hur du kan rita en linje i koordinatsystemet genom att bara titta på dens ekvation. Det vill säga du behöver inte rita någon tabell om du inte vill, men du får använda det fortfarande. Om man skriver linjens ekvation allmänt så ser den ut så här. Det vill säga, finns den inte i den här formen från början så använder du dig av väggen, alltså du löser den som en ekvation. Så att du får den i den här formen. Och då gäller de här reglerna som jag kommer att berätta åt dig nu alltid. Precis som jag berättade i förra filmen så börjar vi med den här sista siffran här. Vad den betyder. Den där sista siffran, det vill säga B i det här fallet. Och där. Så den kallas, det är ju en konstant. Den anger var linjen skär y-axeln. Alltså var på y-axeln så kommer den här linjen att korsa. Vilken punkt. Och det har ju att göra med att om du lägger in en nolla på istället för x så då faller ju den här termen helt och håller bort. Den blir ju noll. Om den här faller bort så får du alltså det där som svar. Och det är ju y-axelns x-koordinat är ju noll. Så det vill säga här alltså var linjen skär y-axeln. Sen berättade jag också förra filmen här som står framför på vilket sätt du kan avläsa saker och ting från linjen där. Det som står framför där, i det här fallet kallar vi det K, så heter ett sånt ord som riktningskoefficient. Koefficient är någonting som står framför en variabel och riktning betyder alltså hur mycket linjen lutar. Så alltså det som står framför x så säger hur mycket lutar den här linjen. Är det ett positivt värde? Så då är det en stigande linje. Är det ett negativt värde så är det en fallande linje. Jag ska visa nu åt dig att hur du ska göra nu när du vet alltså de här båda värdena. Hur du kan rita linjen. Titta på fyra olika exempel. Börja med det första. Och börja alltid med det här var, du skär, var linjen skär y-axeln. Så då får du direkt en punkt färdigt. Och det räcker ju som du vet med två punkter för att kunna rita exakt var en linje finns. Så det första exemplet. Y är lika med x plus 3. Den här linjen skär y-axeln i trean, så lägg en punkt där. Efter det här tar du alltid ett steg till höger. Och sen tittar du på riktningskoefficienten. I det här fallet, titta alltså vad som står framför x. Där står ingenting, men står det ingenting så då vet du att då står där egentligen plus 1, en osynlig etta där framför. Det betyder alltså att du ska gå ett steg uppåt. Går du ett steg uppåt så har du linjen där. Så varje steg, det vill säga för varje värde det x ökar med 1 så ökar också y-värde med 1. Här har du nu tre punkter som ligger på din linje. Och då kan du rita linjen. Kom ihåg, linjen är oändlig. Så rita den över hela koordinatsystemet. Och sen ska du också komma ihåg att skriva in vad är linjens ekvation. Så kommer man lättare synet nu när jag ritar fyra stycken. Det är bra att ha koll på vilken linje som är vilken. Vi går till följande exempel. Den här linjen skär y-axeln i minus 2. Sätt in en prick på minus 2. Där har vi en punkt på linjen. Och igen, och härifrån går du först ett steg till höger. Och sen har du nu riktningskoefficienten 2. Det vill säga nu ska du gå två steg uppåt. 1, 2, där kommer följande punkt. 1 till höger, för varje 1 till höger så går det 2 steg uppåt. Så den här är mycket brantare. Ju högre siffra du har framför x, det vill säga ju större riktningskoefficient, desto brantare linje har du. Så y är lika med 2x minus 2. Så har vi den tredje linjen. Här står ingenting efter och står det ingenting är det ju samma sak som det skulle egentligen vara plus 0. Alltså den där linjen går genom att rita. Igen, sätt punkten där och igen tar du ett steg till höger. Och så ser du vartåt ska du gå nu? Jo, minus 3. Så gå tre steg neråt. Det här är alltså en fallande linje. 1, 2 och 3. Dit kommer du. Nu slipper jag inte längre ner här. Jag vet inte var följande kommer. Men vill du göra motsvarande så istället för att ta 1 till höger och 3 ner. Så är det samma sak som 1 till vänster och 2 och 3 uppåt. Så där vet jag också att det finns en punkt. Om du behöver som mera stöd för att få linjen rätt. Men ha det som det här att du alltid tar ett till höger och så tittar du sen att ska du gå uppåt eller neråt.
Och till sist skriver du alltid ut linjens ekvation bredvid linjen. Den sista. Minus 4. Här är konstanten minus 4. Så den här linjen kommer att köra y-axeln i minus 4. Sätter punkten där. Sen ska jag gå ett steg till höger. Den här har riktningskoefficienten 1,5. Det vill säga för ett steg till höger så ökar det bara med en halv y-led. Nu är det dumt att sätta en punkt här för jag vet inte exakt var hälften är. Men om jag fortsätter. Om jag tar ett steg till höger så vet jag ju nu att 1,5 plus 1,5 blir helt. Så nu vet jag att jag kommer upp här. Nu har jag kommit en hel ruta uppåt. Så för två steg till höger så kommer ett steg uppåt. Ett steg ger 1,5. Två steg ger 1,5. Och så skriver jag linjens ekvation. 1,5 x minus 4. Det var de fyra linjerna. Lycka till med att rita linjer i koordinatsystemet.